Hej, jag heter Isabella och jag är just nu bloggare i Sverige. I juli det här året så vann jag titel som Miss International Sweden 2015, vilket innebar att jag skulle få åka till Tokyo och tävla för Sverige i en av världens absolut största skönhetstävlingar. Jag hade ju sett mycket bilder därifrån, massa glada tjejer som åkte runt på olika event och bara liksom fick vara ansiktet utåt för sitt land. Men jag lämnade tävlingen och jag tänkte bara berätta för er om varför. Även om jag hade hört massa mystiska saker också så blundade jag nog lite för det, för att det jag hade hört från andra var ju liksom att wow, vad kul det här kommer bli för dig, det här är din stora chans och nu det här är din chans att shine. Jag åkte hemifrån runt ungefär 23:00 på kvällen, så det var ju riktigt sent. 27 timmar senare var jag framme i Tokyo med 8 timmars tidsskillnad från Sverige. Vi kunde gå upp 5 på morgonen och var iväg på bussen 6 utan att hunnit äta någon frukost eller någonting. Vi var på ofta så mycket invigningar där det bara var män och kanske någon buffé på sidan, som gjorde liksom att vi kanske inte åt så mycket alls, utan vi stod bara upp och var trevliga hela tiden. Att vara i det här pressade klimatet hela tiden och inte få sova eller äta under flera kommande dagar i sträck blir väldigt påfrestande. Vid typ tredje dagen där så började det komma fler varningsklockor för mig. Så kommer jag ihåg att så slutade alltid med på kvällarna på de här dinnerpartierna som vi hade. Det var en publik av män, oftast uppdelade i bord. Och så skulle vi gå och visa upp oss en och en på scen först. På de här middagarna då så fick vi gå runt där med oftast vatten eller juice. Bara fortsätta visa upp oss och bara vara liksom som dockor som går runt och pratar med män lite. Man förflyttade fram sina egna behov hela tiden. Lite extra för att det var en tävling. En kväll då, runt 23:00 tiden när vi satt på bussen hem, så kommer gruppledaren fram och säger att hej, ni ska vara med i en morgonshow. Det slutar med att den här morgonshowen börjar 4:00 på morgonen. Vi skulle behöva gå upp 2:00 den natten för att sminka oss och göra i ordning oss. Och redan här så börjar väl många tjejer liksom bryta ihop på hotellrummen, för att det funkar liksom inte med den här maximala utnyttjningen som det faktiskt är. Då så bara brast det för mig och då kände jag att stanna hemma morgonen därpå. Jag hade pratat lite med min organisation hemma och kommit överens om att få någon form av sömn så skulle jag klara resterande dagar. Efter morgonshowen som vi skulle gå iväg på så skulle vi vara fit for fight hela dagen därpå för alla andra kommande event. Bland annat på kvällen där så skulle det vara en tävling, denna gång för college killar, som skulle få numrera oss och på vilken plats de kom få välja ut en av våra tjejer att gå ut på en dejt med på kvällen och äta middag ihop med. Så, och här så blev det lite för mycket för mig, för att jag har inte vunnit den här tävlingen i Sverige för att åka till ett helt främmande land och bara bli omkringslussad som en docka liksom, som man bara kan vinna middagsdejten med. Dagarna gick och kunde inte sova om nätterna. Jag drömde mardrömmar och mådde liksom bara skit faktiskt. Jag själv har ändå alltid sett mig som en väldigt stark tjej som inte tar vad som helst. Men där borta så var det som att man liksom blev
nedbruten i små delar. Och man var liksom inte en människa längre. Jag var inte en vuxen tjej längre. Den starka Bella som jag brukar vara var liksom borta. När jag äntligen fått klartecken från Sverige att jag kunde ta mitt pass, så blev jag liksom såklart lättad först över att jag äntligen skulle få komma hem till Sverige igen. På morgonen tidigt vid 5, samma när jag skulle åka hem, så gick jag ner till lobbyn och frågade om jag kunde hämta ut mitt pass. Men de hade ingen aning om vart det var. Då fattade vi liksom att organisationen hade kvar mitt pass sen jag lämnade det när jag kom dit. Jag var tvungen att kontakta en av de här männen som håller i organisationen där. Och han kom ner till lobbyn där han mötte mig. Och de har tagit mitt pass och vägrar ge tillbaka det till mig. Efter att vi hade suttit där och jag liksom fortfarande var säker på att jag ska hem och jag har bokat mitt flyg hem. Jag vill ha mitt pass. Så blev han ju mer och mer besvärad. Och till slut så slutade det med att han i princip bara liksom... Han sket i att lyssna på mig. För han sa bara att du kan inte bestämma det här själv. Du kan inte åka hem. Du kan inte ta det här beslutet själv. Vi har ett avtal med din organisation hemma. Och då så fortsätter han typ trycka ner mig där och säga att jag är bara en tjej, jag är bara 19 och de äger mig och massa sånt där. Och till slut så gick han därifrån och sket i mig. Eftersom det var natt i Sverige så var det så svårt under den här tidspressen också att tvinga fram mitt pass, för att vi hade inte riktigt räknat med att det skulle vara så svårt. Så jag var helt ensam i ett land där det är en helt annan kultur och ingen kan engelska. Men då ringde min pappa svenska UD och berättade hur allting var och vad vi skulle göra. Det slutade med att de sa att jag skulle ringa polisen där borta i Japan. Till slut så sprang jag till lobbyn och frågade om de kunde hjälpa mig med det liksom. Men då kom helt plötsligt den här organisationskillen tillbaks igen och de kunde inte engelska, så han började prata på japanska åt mig. De försökte få mig att ringa till fel nummer, till polisen, fast det inte var polisen. Ingen förstod mig. Och den enda som kunde förstå mig, det var han som ville ha mig kvar och gjorde liksom allting i sin makt för att jag skulle vara kvar där borta. Till slut i alla fall så provade jag bara att ringa 112. Kom jag äntligen fram till japanskt nödnummer liksom. Så kom det väldigt många poliser på plats, ungefär 7 stycken. Men ingen där kunde engelska. Så då kom den här mannen från organisationen fram igen. Och eftersom att de inte förstår engelska stod jag återigen liksom själv utan att få mitt pass eller komma hem. Till slut så ringer 112 igen och så skickar de en som kan engelska. Då så förklarar den här polismannen för han i organisationen att de inte kan göra så här. De får inte sno mitt pass. Så då går han med på att okej, vi måste bara vänta på att Sverige ska vakna liksom. Då ringer han högsta hönset där och säger kom till lobbyn nu. Och sen lade han på. Jag kommer ner till lobbyn. Så leder han in mig till ett rum typ där det sitter 3 andra män. Så sätter han sig ner också så de är 4 stycken. Ja, det är så svårt att förklara hur det var där. Men jag var där inne i 45 minuter, en timme i alla fall. Och de ena sekunden så skrattade de och andra sekunden så skrek de åt mig. Och bara liksom försökte trycka ner mig så långt det bara gick psykiskt liksom. Även fast jag sa att jag är en vuxen människa som kan ta det här beslutet själv, så sa de rakt ut, nej det är du inte, vi äger dig. This is a prison liksom. Och då sa de bara nej, det är ju inte. Till slut, då liksom, då blev de fly förbannade och
Och så tog jag bara mitt pass och så skrek de åt mig. De skulle komma efter mig, jag skulle få ångra mig och jag ska få se vad jag har gjort och vad jag har ställt till med. Och att de skulle stämma oss på varenda krona vi hade och satt min organisation i problem. Och ja, att vi skulle få se vilka vi hade att göra med liksom. Jag vill bara se till att jag aldrig blir anledningen till att kanske du åker dit nästa år i hopp och tron om att det är så kul ut för att du har läst min blogg. För enligt mig var det en mardröm. Att jag hade misslyckats. Jag var så himla ledsen och så himla låg. Och mina roommates minns jag, som även var mina bästa kompisar, kollade på mig och de tyckte så synd om mig. Jag minns verkligen dagen då jag skulle åka hem.